När vi ändå är igång så tar vi en sista film för Otis. För det här vet vi aldrig dess framtid. Ska vi göra en speciell grej sen? Vi ska nämligen åka upp med en specialfunktion. Oj! Nej, Otisen är bättre tycker jag. Så sänk den här. Sänghiss. Nu står det sänktransport här. Titta, nu fick vi något sånt här specialläge upp. Det har vi aldrig åkt i det för. Men det var jättehäftiga. Okej. Utan att stanna. Eller utan att stanna. Jo, utan att. Vet du vad vi gör nu, mamma? Mm. Nu åker vi utan att stanna. Det är det. Sista gången i det här läget för de här. För okay. De här var moderniserade 2003. Och nu är det dags för att få helt nya fina minispel. Som är ganska originalkäven. 1959. Jag tror minispacerna faktiskt är lite snabbare. Se om vi kan skaka ner direkt här för det. Plan 14. Plan 14. Det var sista gången vi fick höra plan 14. Kan du stå och hålla upp den här med mig? Jag ska filma lite. Stå så. Ska filma här. Här är specialknappen. Funkar inte. Den här funkar. Och där är minispace. Jättefint. Gammalvåningsvisaren för sista gången. De här filmade första gången i april 2016. Så nu kan vi åka ner. Ja, nu är vi. Någon tog minispace. Här är vi. Nu åker vi utan det där läget. Epic. Visserligen så har jag inte tagit det som en HP, de kanske inte kommer hinna. Men bygghissen får vi spara till en annan gång. Till en annan gång den. Jag ska hit på tisdag och göra två olika husseltester. Då ska jag hit till den där byggnaden med 1982 konvalidiseringssäkra. Då kan vi ta med här. Mamma, nu kommer rösten sista gången. Entré. Ripp Otis. Jättefina. Minispace kommer jag snart att göra här. Så. Där har vi en minispace. Där är bygghissen som de håller på med. Den har de tagit bort där plastikfärdig på nu. Där är bygghissen, vänta. Fail, bad fail. Va? Fail, bad fail. Så kommer det inte att se ut. Dedicated to FIFA Flow. Ska vi se vad det står. Kona arbetar med hissmodernisering i denna byggnad. Vi hoppas att du nu med resultatet. Visserligen, det är jag. Den har inte fått plastikfabrik. Jag tror den går i sätt. Den går i sättet. Mamma. Jag vill nog göra en grej. Den där hissen går numera i sättet. Titta på det här. Oj. Kona moderniserar här. Oj, förlåt. Den går i sättet. Nu fick vi denna. Vi tar en tur här också, mamma, om vi hinner det. Kom, vi tar en tur med denna också. Den här har inte gått i sättet på evigheter. Fast den här filmade jag i april, den här också. Sen här, vänta. Den har lite annorlunda röst. Kulvet. Lite ljusare och spännande. Kulvert. Mot alla denna. Den här har inte gått i sättet på år. Nu går den i det. Det var tidigare en sån här bygghiss. En sån här var plastic fedic överallt. Om du minns. Nu går den i sättet. Så här ser den ut. Fast det här batteriet håller. Den här går i sättet nu. Fast Kåne moderniserar. Så det här finns, vi ska återkomma hit kanske nästa månad eller slutet av den här morgonen. Slutet av den här morgonen, för då kan resultatet vara klart. Plan 14. Plan 14. Lite annorlunda röst här, som sagt lite högre. Som sagt var det ju plastikfabrik över hela. Oj vad de slämmar.
här är som sagt i dåligt skick. Så det är ju därför Kone moderniserar med nya minispace. Och som sagt, de här behövs säkerligen. Trots att de är från samma år som jag föddes. 2003 när jag bestannade med 4. Titta nu vad diskret den är. Gör vi så. Oj, någon som ska åka. Nej, men... Den stannade bara. Ingen ska åka. Det fina hissar det här i alla fall. En annan grej med ny kameran är att jag kan muta den. Nu kommer rösten så vi ska inte titta. Entré. Nu kan jag muta. Där hörde du att ljudet försvann. Dessa hissar endast för last, säng och lasttransporter. Nej, inte nu när det är Konemannen sedan denna. Det var alltså Otis och Konemannens väs. Vi avslutar med att titta på en rippad hiss. Den här tog vi här för 2016. That's it.